Du, han som spelar keyboard där borta, han verkar vara nästan blind. Ja, han är närsynt. Vet du hur man får en gitarrist att sluta spela? Man sätter fram noter. Du, vet du vad man kallar folk som umgås med musiker? Trummisar. Vet du hur man får en orkester på fyra att spela i takt? Man skjuter tre.